Han gick bort när jag var 6,5 år, 2005. Och jag har en äldre bror också som är 2 år äldre. Så det var tufft. Jag har alltid känt att han är med mig på insidan och det är det viktigaste för mig. Sen har alltid min morfar varit en ängel för mig och våran familj. Och betytt hur mycket som helst. Han och mormor och även farmor och farfar som har funnits i bilden. Och ja, det har ändå varit fotbollen som jag kunnat luta mig mot. Alltså som har varit där, då man har mått dåligt och man... Ja, alltid folk tycker synd om en och det har varit liksom att... Och sen var jag lite problem, alltså det kom mycket med grejer som man inte förstod om, men som man förstår nu när man är äldre, som satte spår som man kanske inte... Ja, som man har förstått idag att ja, var de där känslorna kommer ifrån, eller den här argheten eller ledsamheten eller den här... Det tomma på insidan eller vad man ska säga. Ja, min mamma hon var med överallt och även fast det var liksom... tufft, alltså det var ju det värsta som kunde hända henne också, men hon har alltid varit den där för oss och följt med mig på liksom matcher och sånt när man kände att de andra hade sina pappor och deras pappor var tränare och sånt, så klart det kändes också på insidan liksom, och det då var det alltid kul att se mamma stå där vid sidan om och le och liksom hon gjorde allt hon kunde. Nej, men jag var stökig. Jag har alltid haft över mycket energi. Jag har aldrig kunnat koncentrera mig i skolan och sånt. Så det har varit... Jag var med glimten i ögat, men en stökig unge som älskade fotboll bara. Och det är alltid fotbollen som jag har kunnat luta mig mot. Som, det har varit allt. När jag var yngre.